Kanske den främsta drivkraften rättvisa. Atmosfären delas ju verkligen. Vi andas i någon mening samma klimat allihopa. Men utrymmet för att använda det som finns i atmosfären, det kan fördelas på olika sätt. Och det tycker jag är väldigt viktigt. Så att det inte bara finns tillgängligt för de som kan köpa saker. Och de som inte kan köpa dem blir utan. För annars tror jag också att det uppstår väldigt mycket sociala spänningar. Ska vi liksom lösa det här så kan vi inte säga till de här 4 miljarderna som är fattigaste i världen. Ni får stanna på det lilla utrymme ni använder nu för att vi ska klara planeten. Det är orimligt. Därför är forskning väldigt viktig. Jag har alltid varit väldigt intresserad av att försöka utveckla ett system, kan man säga. Att göra någonting bättre, att det funkar bättre. Jag vet att det kan göras bättre och då måste vi göra det. En del av mig är generalist, liksom. Sen har jag också mina specialiteter. Men den här generalistfunktionen, överblicken, gör, tror jag, att jag ibland har haft lättare att fungera som mäklare, kan man säga. Att föra ihop olika typer av forskare till större samspel och även kanske också att söka samverkansytor med samhället i övrigt. Jag menar, det är ju väldigt mycket dystra fakta vi måste ta till oss. Man kan känna sig rätt pissig ibland så där om man möter vissa nyheter. Men jag är väl i grunden en hoppfull person. Alltså jag har en allmänt entusiastisk läggning. Jag tror jag måste erkänna det. Och då får jag ibland kritik för att jag utsår hoppfullhet på områden där det inte är befogat. Jag tror samtidigt att liksom on the balance, att jag föredrar att vara lite entusiastisk. Dels är det lite roligare att leva. Men tror jag forskningen har visat också lite bättre för att nå framgång om man är lite bättre på att vara entusiastisk. Är man allt för missmodig så kanske det inte blir lika mycket action. Och vi behöver action. Och särskilt vi som forskare, vi har ett ansvar att göra det för alla andra. Vi är ansvariga för att föra samhället framåt, kan man säga. Komma med nya idéer och testa dem så mycket vi kan. Så att det känns som ett ansvar att vara hoppfull i någon mening. Att försöka åstadkomma så mycket som möjligt.